Så jag känner allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Det som kommer störa mig lite genom den här videon är att jag inte hittade den förra killen som jag spelade med i del 1 på trollen P12. Men den här killen var typ mycket roligare och han skrek och allt möjligt. Han var ju ännu roligare än den förra killen. Så jag vill bara säga tack så mycket, sjukt mycket på den förra responsen på förra videon. Den har fått nästan 30 000 visningar nu och jag har gått upp till 10 000 prenumeranter, vilket jag uppskattat sjukt otroligt, boys. Så kan den här videon nå 200 likes så kanske jag till och med gör en del 3. Jag är inte säker, men det är bara ifall ni gillar och vill ha det, så tack så mycket för att ni kollade, boys. Vi går in i del 2. Vilket cell vi kör. Sen ska jag äga ut dig. Nej för fan, du är nolla, jag kommer äga ut dig. Du kan inte spela jävla spelet. Okej. Visst. Vi kör Dusty då. Jag kanske ska byta lag också så jag kan knulla dig. Oj. Eller mina köttar dig. Vad fan sa du? Jag är fan bättre än dig, jävla nolla. Du, har du lärt dig hur man plockar upp vapen eller? Okej. Så jävla kaxig. Okej. Got you. Okej, är du i Dusty eller? Va? Är du i Dusty? Va? Men är du dum eller är du i Dusty? Jag är Dusty! Okej. Jävlar, jag måste sänka lite. Det känns som att mitt spel har varit mindre laggfritt, det är väl bra? Det kanske är för att du är så jävla sämst. Ja, okej. Du ska vara så jävla kaxig nu, jävlar. Ska vi börja nu, eller? Ja, men ta lite loot först och sen så kör vi. Så ska jag fucka dig. Okej. Äga ut det så jävla mycket så kommer jag gå och gråta åt sin mamma. Ja, okej. Du behöver inte ta det lugnt, alltså, jag kommer ändå vinna, så liksom, det är ingenting du behöver ta lugnt. Ja, fast du är så jäkla dålig. Okay. Jag kommer vinna alla gånger. Mm, det ska vi se. Ska vi köra med explosive och sånt, eller ska vi skita det? Det kommer ändå vara sämst med dem, men nej, vi kör inte med det. Åh, jävlar vad du kaxar. Okej. Nu, jag kommer fan köta sönder det här, så du ska vara så jävla kaxig, okej. Du är så jävla sämst. Okej. Okej, snabbt, de måste snacka. Vad fan var det där? Okej. Åh, du är så jävla konstig. Vad då du då? Okej. Du sitter säkert där hemma och hos dig och dricker lite bajs. Ja, du vet, bajs är min favorit. Jag dricker bajs till frukost, till lunch och middag. Ha. Så kommer du då. Okej. Vad är du då, så ska jag fucka dig? Ja, det är jag som kommer att fucka dig. Okej. Vad är du då? Visa hur sämst du är. Du bygger för att visa hur sämst jag är, okej? Okay. Det makar ingen sens. Men... Så att du ser att jag kan ge 90, fattar du väl? Mm-hmm. Känn dig nedtryckt. Jag känner mig inte nedtryckt, jag känner mig hotad. Ha. Så, det är bra. Spelar du på dator eller? Ja, gör du? Nej, jag spelar på PS4. Då är det easy win för mig alltså. Nej. Du är så jäkla dålig ändå. Du kan inte ens hitta knapparna. Okej. Du leker tuff, okej. Oh, en AK! Har du autism eller? Fan, du då? Jag är någon jävla CP. Okej. Okay. Jag... Vart är du? Men jag är ju här nere! Är du osynlig eller? Ja, det vet fuskare. Jag. Ja, jag vet, jag fuskar. Jag har inte spelat på ett tag nu så jag kanske är lite dålig. Aha. Min sens känns fett sig.
du kan ju försöka hitta lite knappar nu i alla fall. När du förlorar nu så kommer du gråta sen. Du, jag kommer aldrig förlora, så det är lugnt tror jag. Okay. När ska vi köra? Vi kör om 10 sekunder. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Och du börjar tidigt, okej. Okay. Got you. Oh, fuck me. Jag är lite rostig, du vet. You're about to get clapped. Kom då. Att jag blockar! Arg eller? Hur fan var det där 16 damage? Kolla nu! Oh, jag har high ground! Jag har det ju inte. Du är sämst. Du är inte ens bra. Du är sämst. Jävla... Fan! Du är så jävla dålig! Fan, jag fuckar där! Fall damage! Du är sämst! Det var ju du som dog, inte jag. Du tror att det är bra, men jag bara, tog fall damage. Ja, sämst. Du är fan sämst. Inte fan i det meningen, va? Ja, men då kommer jag ta min. Har du nog chill på det, eller? Nej, men det är... Chilla lite. Det finns 12 lamor, det kan finnas upp en chugger. Okej. Okay. Men här skulle jag kunna använda för att köta det ännu mer. Ska jag använda den? Jag vet inte. Kanske. Ja, inga impulser i alla fall, så att du kan vara... Behöver du verkligen det för att du är så jäkla nybisk? Okej. Vet du vad, jag ska inte ens ta några... Jag ska inte ens ta några extra kyl, så jag ska fucka dig så hårt. Att jag inte behöver några extra kyl så att kunna vinna. Så bra, ja. Hörru du kan inte ens... Du kan inte ens bygga. Kolla, vad är det där? Vem tror du är, liksom? Jag är ju kung. Alla mina subs vet att jag är kung. Du är bara en liten snoppelino som vadå du sa. Vadå dina subs? Ja, jag menar mina kompisar. Ja. Ah. Mm, exakt. Vi kör om 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Vänta! Ja, men vadå? Vad fan gör du? Men hallå! Jag har inte börjat än, köttis. Är det så dåligt så att du behöver skjuta ner, eller? Så okej, okay. Kom då. Alltså, det gör mig låg bara för att det är så jävla sämst, alltså. Du kan inte ens vinna, du bara försöker, men jag är bättre än dig. Sämst. Din jävel! Jag är så bra! Jag kan bara bajsa på din mun, din dumma jäkel! Jag dansar på hallå, du har hacks. Det där lagga. Hacks. Det kallas skill, kompis. Kompis? Vadå kompis? Jaha, är inte vi kompisar? Nej, det är vi inte. Okay. För du är så jäkla dålig, så jag vill inte vara kompis med dig. Okej. Okay. Men jag är faktiskt Skull Troopers, jag är faktiskt OG. Du vet, OG, bästa spelaren någonsin. Ja, fast den kom ju ut igen nu, visste du inte det? Jo, men ändå. Försök inte. Okej, vi kör om 10 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okej, du ska fuska nu också. Okej, då ska jag äga ut igen nu, men nu bara för det. Alltså, jag byggde fel. Jag byggde fel. Fuck me. Kom då, din snorunge. Oj, jag menar, ja. Okej, inga slut! Du är så jävla dålig. Du är så jävla dålig, din gris. Alltså, jag tar bara... Kallar du mig gris? Jag har slut på match. Vadå, du... Du kallar mig gris. Du är så jävla dålig. Det är du som är fan sämst. Alltså, isklapp för mig, alltså. Vadå isklapp? Du har förlorat varje gång. Bra. Jag har inget match. Kör riktigt nu den här gången, okej? Okay? Sluta vara så jävla dålig. Jag bara trollar dig att jag är bra, vet du. Så egentligen är jag bättre, men jag låter dig vinna för att du är så jädra dålig. Mm, okej. Okay.
Nu måste du akta dig för nu kör jag på riktigt. Ja just det, du kan har du tagit med en kompis nu för att du är så dålig så du måste kunna vinna med honom på riktigt? Det är inte alls min kompis, det är din jäkla bajskompis. Ja. Kom nu så ska jag gå ut igen. Gå loss till dig. Du är sämst alltså. Jag behöver inte ens hur är jag sämst när jag... det är du som förlorar? Förklara jag, det för mig. Nu ska jag försöka på riktigt, okej? Ja, du vet du. Ja. Kör ditt bästa, okej? Okay? Kör ditt absolut bästa. Ja, visst. Ska vi se hur dålig du är. Okej, okay, är du med? 3, 2, 1. Kör! Men så börjar du tidigt alltså. Nej, jag råkar blocka mig själv. Men jag men varför fuskar du för? Jag körde lite i början för att du ska vara så jävla sen. Nej, jag dansar. Vad gör du? Fan, jag missade. Alltså, du är så jäkla dålig. Alltså, du tror att du är bra för Noctopa, men egentligen är du så jävla sen. Du har aimbot. Jag ska no-scopa. Nu är det din jäkla gris som kommer. Kom nu, mina griskultingar! Varför kallar du mig gris? Vad har jag gjort dig? Du är sämst. Vad har du gjort mig? Jäger! Du hackar, jag är ingen mad. Du suger. Okay. Jäger! Oh! Jag träffade dig. Du suger, det där var bara easy. Jag skulle tagit den där också. Jag ska komma no-scopa dig för du tror att du är någonting ens. Okej. Okay. Oh! Vem var det där? Det var någon annan! Vem fan är det? Det är något... Det, oh! Det var någon... Den där, din griskultning som snipade mig. Du suger! Det var en andra snubben som dödade mig. Du kan inte ens döda mig. Jag skulle fått dig. Sämst. Försök inte ens, sämst. Din gris. Sämst. Sämst. Din dumma jävel! Nu kommer jag reporta dig. Så du kommer hamna i fängelse. Vad ska du reporta mig för? Du suger. Vad fan, det är du som suger som inte ens kan spela spelet. Jag har inte ens någon vapen. Och du är så dålig så att du behöver döda mig när jag inte ens har någon vapen på mig. Okej. Gå och hämta dina vapen så ska jag döda dig. En gång till får vi visa hur dålig du är. Okej? Du är så jäkla dålig. Du är så dålig va? Sämst. Det var inte ens... Denna sniper! Vi har redan sagt att man inte får ha det! Är det här Ninja 2.0 eller? Din dumma jäkel! Ah, det kommer inte upp! Nu ramlar du ner! Fan vad sämst det är alltså! Det är du som är sämst! Nej, vänta, vi har så här. Eller, nej det kommer inte gå fast. Nej men ah! Det är så jävla sämst, ja, jag kan slå ja. Dig med ett HP. Så jag äntligen. Äntligen fattar du mig igen. Du är så jävla dålig. Ja det är jag. Du är så jävla dålig! Eskar, tack. Hörru din jävel! Den är min nu. Kom hit! Nej! Man får inte ha den där shotgun! Va? Jag har ju sagt det! Du tar min load! För att det är så dåligt, du kan inte ens vinna! Du, ifall din kompis Lonneboy skulle vara när han skulle ragea fan med än dig, alltså du är så jävla sämst. Håll tyst! Det är din jäkla griskulting! Varför kallar du mig gris för? Alltså du är sämst. Du kallar sämst! Vad är det för ljud du gör? Alltså jag får damm. Kom då! Kom ner då! Eller jag är inte ens nere. Sämst. Vadå är du då? Har du inte en dröm om att vara ett djur eller ett gris? Nej, jag drömmer inte om att vara en gris. Tänk dig kul det! Nej, det är inte kul. Vad är lera varje dag?
bli fucking köttad och bli det, en köttbit. Det är grisar, alltså, du är ju en gris. Nej, jag är en sofistikerad ung man. Åh, vad använder jag för ord? Alltså, jag leker att jag är fucking 80, alltså. Åh, jag är inte en 80-åring, okej? Okay? Okay. Jag är bara en köpkines, okej? Okay? Kossa. Okej, okay, kossan vågar inte så. Okej, okay, då vi avslutar bajskorv. Vet du vad? Vad är du ska döda dig? Ja, ett skott. Ska jag visa hur dålig du är. Han heter Marafacker. Det är jättebra namn. Snack om att vara P12. Så jag ett skott, sugröv. Ja, den här videon är klar nu. Alltså, du är dålig. Du har autism. Du har autism. Du har autism. Jag är en bajskorv och du är en mycket mer. Jag är en bajskorv och du är en mycket mer. Okej, bra logic där, du. Sämst, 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 sämst. Nej! Okej. Du är så jävla dålig, jag kan kissa. Okej, vet du vad? Nu ska jag dansa bara för att känna mig bättre. Så det var kul att spela med dig, men du suger döv. Du måste träna lite mer. Ja, okej. Hej då! Så tack så mycket för att kolla på den här videon, boys. Den här videon var helt otrolig och responsen på den förra videon var helt amazing. Jag har nått 1000 subs nu, vilket är helt sinnessjukt. Jag uppskattar det som fan, så tack så sjukt mycket. Ifall ni vill ha del 3 så gillar den här videon, så syns vi snart igen. Ha det så bra, boys. Hej då.